Hey, alle YouTubers! Europe 2 här! Ja, som sagt håller vi till och rockar, repar och ja, ser lite cool ut med. Yeah. Men vi kan göra så här också. Ja, vi kör rätt mycket som ni märker och mycket roligt också att ni kollar på vår YouTube-kanal. Det är suveränt. Så att det är jätteroligt. Och så ska vi även komma ut och få kunna spela för er också. Bjuda på det man liksom har repat ihop, byggt på, ändrat lite i arrangemanget, men ändå liksom får det rockigt, showigt och ja, energirock helt enkelt. Och som ni har märkt så har vi också även hyllat han den här Sven-Erik Magnusson som tyvärr gick bort. Och givetvis ska han ju hyllas, och tanken för oss var ju att vi i bandet tillsammans skulle skriva en text som skulle komma med till den här deltävlingen för musikslaget här året. Men tyvärr då så, han är bara producenter då, så haft det lite för tajt med datum. Fin att den 22 så ska det vara deltävling någonstans här i vårt land. Men då sa vi i bandet att vi får ta en Svingars covers och köra då i deltävlingen. Vad den nu blir, vi vet inte än, men antingen i Växjö eller Linköping. Vad vet vi? Men någonstans blir det. Så vi får väl köra på det istället. Trots att vi ändå hade tänkt skriva en jättefin text. Men det tror jag hade växt och blivit mycket bra faktiskt. Så det är. Men ja, vårt äldsta år och vi kämpar på. Och som ni har sett i tidigare klipp så har vi ju en ny medlem, Ström Marcel, och lite det är så han får liksom kännas in i gänget. Och ja, men ni får ha det så bra där ute, rock'n'rollers och youtubers. See you around! Take care!